20 slag va, eller var uppe. Joppe! Jag satt sig på att komma över bunken bara. Mm. Jävlar! Hår! Ser på det? På green! Ja, ja. Jag är på hoj! Jäklar! Fy fan, vad kul! Ja, vad nu står vi här. Visby GK, Sveriges finaste golfbana. Det blev ju rankat i det 2022 tror jag. Och den kanske blir det nu år igen, det får vi se. Om ja. Den inte redan har blivit det, ingen ja. Aning. Vi är på Sveriges finaste golfbana, vilket är helt otroligt. Jag har aldrig golfat i hela mitt liv. Att de ens låter oss spela här är helt otroligt. Ja, jag har inte ens grönt kort till er som hänger med här i banan och förstår vad det är. Så betyder det att du behöver ha ett grönt kort för att liksom ens få spela. Ja, så de har ju visat att du kan reglerna och sådär. Ja, men precis. Så idag, du har ju börjat lira lite. Jag har ju kört någon månad ungefär. Är väl kanske 3 på en skala till 10 i liksom skill. Ja. Så det är inte alls, jag är inte någon proffs överhuvudtaget. Ja, men det är 3 av 10 ändå bara på ja, ja men kanske. Det viktigaste är inte att du kan spela golf. Det viktigaste är att det ser ut att du kan spela golf. Just det. Så det är därför vi kör. Det är Pekén, det är Kepan. Ja, just det. Ja, men verkligen. Det är golfbilarna. Så här, det här är ju varit lite efterfrågat ändå bland folket. Att de vill se oss spela golf eller i alla fall se mig testa på den här sporten. Ja. Så nu tänker jag, lyssnar på er och jag ser er och jag hör er. Så nu står vi här då. Och tyvärr, direkt verkligen nu när vi börjar så börjar det regna från ingenstans. Ja. Men vet du vad? Kom då regnet. Kom då, här står jag. Exakt, kom då! Jag bryr mig inte. Nej. Jag bryr mig inte. Sluta influensa dig nu för fan. Martin Björk här. Varför spånar folk? Ja. Hela golfupplevelsen är sabbad nu. Vad säger du? Han spånar där, för ingenstans. Hur läget? Ja, det är bra. Ja. Spelar ni eller influensar ni bara? Nej, jag ska spela för första gången. Jaha, vad roligt. Ja. Tur att man är åt sidan då. Ja, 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 men det är bra. Det är... Livet är en simulation. Ja, livet är en simulation. Eftersom att vi båda är amatörer och du i princip aldrig har hållit en golfklubba tidigare så har vi fått en liten genomgång och har varit på Visby GK:s fantastiska studio vid ranchen. Vi har varit på putting green, övat kortslag, hade en fantastisk tränare där som visade. Ja men verkligen, verkligen. Jag vet inte hur mycket hon kan göra på en timme. Eller en halvtimme som vi hade. Men lite alltså sådär. Ja nej, men alltså, jag känner mig mer redo nu än innan. Exakt. Absolut. Ja, ja men det är bra. Så stort tack för det. Det kommer här. Vi börjar med den här. Ja. En vanlig järnklubba. Vi vill inte se några hockeysvingar. Ska jag börja eller ska du börja? Ja, men kör du Joppe, kör du. Okej, okay. Så jag är ju lite så här, jag vill ju göra golf lite mindre pretentiös så att säga. Så att jag är ju liksom inte sån här, vet kolla vindhastighet, lufttryck och jordsituation. Utan jag lägger upp bollen och sen så svingar på med ganska bra kareta. Så hoppas man på det bästa. Så att, ja men jag siktar väl på flaggan där då. Det är väl som man ska göra helt enkelt. Åh, oh, jävlar vad jag toppade den. Den var lite lång nu. Du, den drog långt förbi green. Helt fel träff, men vi spelar på den. Det kommer ju bli lite så här att jag vill bara förtydliga att jag kan inte spela golf. Men jag kan spela golf bättre än han. Och om jag ger fel tips eller någonting, ge mig inte hate. Eller sådär, för att jag gör så gott jag kan. Självklart är det en tävling idag, det är ingen snack om saken. Och jag ska bevisa här att de här bickorna, de hjälper en i alla typer av sporter, oavsett om du tror det eller ej. Kör, jag ska göra bättre än Joppe. Nej, det där går om! Det där går om! Han såg inte ens. Ge mig till boll för fan. Just det, jag har ju för fan 3 frislag va? Eller hur?
du har ett lägre handikapp, men aj! Vi räknar slag bara, vi räknar inte så. Jag hamnar i sandlådan. Ja, jättebra. Tack. Ja, vi, Tack, vi jobbar därifrån. Ja, vi jobbar därifrån. Ja. Där ligger min bolljävel. Vad är det för klubba nu då, Själe? Nu ska du ha en sån här sand wedge som det kallas. Så du vill ha... Ta den här rackan. Du är säker på det? Ja, det är jag säker på. Ja, jag... Alltså jag touchade i bollen och den flög typ 2 meter. Från början. Det räknas ju som ett slag. Ja, det är ett slag då. Ja, alltså om du försöker att träffa bollen så är det ett slag. Okej, men då har jag kört 2 slag redan. Du ska slå det tredje. Ja. Och här vill du verkligen gräva under. Jag löser det här. Jag flyttar på mig. Kul. Förlåt, som hon säger. Tredje var det. Men vad fan alltså. Det här är mitt femte. Okej, ändå. Ja! Ändå va? Nu ska jag byta klubba va? Fötter! Ja, just det. Fuck, vilken rosenbuske! Nej, jag fliktar. Fuck det här. Kör man en sån här dropp. Det blir bra där. Ja, försöker vi chippa in den här då. Det blir också tredje slaget. Ja, vi har två med. Den var, hade fin bana kan jag alltså berätta, men trädet kom i vägen. Var det här ditt andra? Ja, tredje, för jag pliktade. Hittat den första bollen. Det är så löst. Nej, där pustar jag ifrån. Det är mitt sjätte. Eller? Ja, det måste det vara. Vänta, Joppe. Alltså jag kommer... Kör du! Skulle ni till sandlådan leka? Ja, det är så dåligt. Jag liksom ligger ifrån mig chippen för att det är dags att putta och så är det full kareta på den där. Och så står de och väntar på oss också. Ja men nu går det inte. Nej! Alltså vänta! Där. Okej, vänta. Ja, 11 slag tror jag det var. Förmodligen mer. Nej. Den där är bra, Joppe. Det är första hålet. Det är sån här, det är där kanske inte. Det är uppvärmningshål va? Ja, just det. Ah, birdie. Kul. Bra. Så jävla skön start alltså. Ah, ja, för fan, nu är det igång. Nej, men exakt. Jag tänkte flytta över 2 bolagen dit. Ja, just det. Sen har vi 7 på Marbella också, 3 på Malta, 2 i Panama. Panama, det är det. Vad det, lite... det jag tänkte på. Fan, hade inte jag inte gjort. Min klubba ligger för fan där. Min klubba ligger också. Det är ju skitkul. Det här är det roliga. Sätta sig i golfbilen och köra lite. Men vart är bollen ska? Jo, den ska ju dit. Och visst är där. Den in här också? Nej, där. Okej. Okay. Där. Och nu ska vi se här. Nej, just exakt. Det är 275 meter. Så här är det liksom, det är typ lite så här drive-territorium nästan alltså. Men bara för att vi ska få lite spel så tänker jag vi kör en järnklubba. Tänker att du... Järn här med? Ja, järnklubba. Mm. Det ska vara den med stora skaftet på. Okej, vi kör. Eller? Bra, kör. Kul. Kampe? Ja? När man kör driver så peggar man. Ja, just det. Du får den där. Ja, men jag kör direkt här då. Ja. Ja, det är bra sant. Det är precis vid gåsarna. Ja, för fan.
Alltså här är det lite så här. Det är 275 meter. Står några gubbar där borta, bortom green. Men jag tänker att det är bara kareta på, ja, så här. Oh jävlar. Där flög åt skogen. Nej, jag får slå en ny då. Den drog ju kraftigt åt höger. Alltså ut som utav bara fan. Det här är ju grejen att såhär. Sampe har ju en chans att vinna här. Bara för att han slår rakt när han hamnar på fairway. Medan jag. Alltså jag drar dem ju åt helt åt helvete. Om jag får liksom en lite dålig träff. Var det bättre? Så det var till landa. Och bakom träden. Ja, vi kommer nog inte hitta den, men vi kör vidare. Jag tycker hittills så tycker jag att Sampe gör det jävligt bra. Alltså han, som jag sa, han håller sig på banan. Han kommer inte långt, det är lite ojämnt. Men vet, han kan slå på den här och jag har slagit bort två bollar nu. Så att såhär, nu jagar han ankar där borta. Andra slaget. Bra Samuel! Woo! Den går att spela på. Jag kommer dra och leta efter min boll. Vi ses. Bra! Jäklar! Det han fick bra. Det var säkert 130 meter. Han toppade den som fan, men det gick ligger perfekt på fairway. Och det här, alltså det här är ju, är det någon som såg vart min boll försvann eller? Är det bunker? Det här kommer ju alla liksom golfmänniskor kommer ju vrida sig i graven av det här. Men jag kommer inte hitta min boll. Så jag kommer bara lägga ut den här för att få igång lite spel. Och så plikta. Jag vet inte om jag får plikta så här. Liksom så. Jag kanske ska stå någon annanstans. Men jag kommer köra det här. Alltså, det är inte så tokigt alltså. Jag kör tre. Nej, det är skit. En, två, jag kör tre. Det här är ju mitt. Jag kommer slå mitt fjärde. Det blir så. Ska jag köra sexan också tycker du? Nej, här kör jag en nia. En nia? Ja. Vad är det för skillnad? Desto högre siffra, desto kortare går de, bollen. Och nu är vi närmare hål. Så att nu är nia, eller en pitch till och med ganska bra. Inte sandlådan. Den är fan bra den där. Den är fan bra! Den är ju bra! Det är så jävla bra! Alltså det är sjukt bra, det är alltså verkligen. Nice. Det är otroligt. Inte bunkar, inte bunkar. Den är jag nöjd med. Den är jag nöjd med. Det är precis det. Det är bra. Ja, den är... Ska vi gå och ta bilen va? Jag fattar inte. Vilka biltjuvar. Och här Sampe. Ja. Så du puttar här. Ja, det är putten alltså. Det är putten. Jag kommer chippa och sen putta. Kan det vara min... Kan det här vara min femte jag gör? Det kan det fan vara va? Absolut, det är väl med. Jag tror jag kör min femte här nu. Det är bra Sampe, det är bra. Åh ja. Oh, vad dåligt. Stanna! Där är vi! Bra att inte dra på dig för många puttar eller? Sju tror jag. Ja, den är så mesig. Det är så mesigt. Alltså, hade det här inte uppe på YouTube så hade jag fan pajat. Bra Joppe! Vad sa vi där? Panama eller vad var vi? Ja, men Panama. Jag har ju två bollar. On the road again. Vi jobbar med 380 meter. Rått så det är för jäkla långt. Alltså du ser du bunken längst borta? Ja. Vi ser flaggan. Ja, jag ser flaggan där. Ja. Det är vart vi, så det här är det är driven igen. Okay. Och så är det full kareta och så hoppas vi på bättre träff än sist. Ja. Skriv ner slagen. Ja, behöver såna här pinnar, har du?
Alltså det är en riktigt nice bana alltså. Nu kan inte jag mycket om golf, men alltså jag, av det lilla man kan, okay, så är det ju riktigt nice. Det här nice. Är toppprocenten, alltså det är så fint så det finns inte. Och att vi hade typ tur med, alltså nu regnar det lite, men det är inte så jävla vindigt alltså. Inte för att det spelar någon roll, alltså mina bollarna kommer flyga ändå, men ja. Hoppas också att ni tycker att det är lite underhållande att kolla på två riktiga sopor alltså. Vet, det har blivit lite bara en grej att göra. Alltså du vet, vi gör saker som vi bara är dåliga på. Men laga mat, vi är inte bra på det heller. Men vi kör ju det. Passar för att säga det. Det har blivit lite bra. Ja. Kanske en dag så är vi bra på. Ja, det är vi bra. Men att liksom. Ja, behöver liksom. Behöver inte vara så jävla bra på allting. Jag kan ha kul ändå. Sampe! Bra slag! Fan vad bra slag! Jävlar! Yes! Hej! Du vet hur bra den är. Den är inte... Du ligger på fairway. Alltså det är otroligt bra. Alltså jag kommer ju sikta typ vänster för att jag vet att jag slår åt höger. Oh jävlar. Four! Vilken butik var du köpte dina golfgrejer? Men vad tycker du om speeden då? Vad är det? Alltså farten på bollen, tycker att den du körde? Ja, så det var ja. Ja, jo, nu, det var jättebra. Eller ja, nice. Det var riktigt nice. Tack. Ja. Det är dyra prylar. Jag kan ingenting. Alltså jag tror en minigolfklubba hemma. Någonstans. Det har. Alltså ja. Nej, det är helt hopplöst. Återigen då så lönar sig Sampes metodiska, lugna strategi här. Medan mitt aggressiva... Ändå, lite skräll. Jag håller på att skrälla lite. Nej, alltså du slår ju bättre än mig. Mina går ju helt åt helvete. Det är bicka, Joppe. Det är bicka. Jag trodde att jag hade lite bicka också. 8, 7, bicka. Fan är min järnia? Nej, jag har glömt den någonstans. Jag tänker att vi ska bara rakt fram där. Sen ser vi vad som händer. Får jag köra om här eller? Eller hör man nu? Okej. Vad är jag här nu? Det där är... Ja, det är ajt. Det är ajt. Inget mer så. Står vi lite risigt till här och hittar i alla fall bollen. Men jag blir liksom lite buttpluggad av den här granen samtidigt. Men vi försöker lösa det här. Ut på fairway bara. Hallå. Alltså det är ett skämt. Här har vi den då, hittar den. Det går det! Ja, det går inget bra! Kom igen då! Jag är typ nöjd med den där alltså. Vi kör fram golfbilen. Var tar vi den? Sappe! Är du med här nu? Du är med här, jag slår! Det är jävla ranamma, det är... Jag vill kunna skita den här jäveln, men nu... Ja, akta här då! Den kan komma rakt på dig! Ja, tror jag var nöjd med. Ja, kör du. Ja. Det är så sned också. Då håller vi lugnet här. Ja, men den åkte ner där i rampen. Jag kommer ju till dig där.
Helt okej. Tar du min bil? Mina klubbor är här ändå. Ja. Får vi lite sol också? Lite sol, hästar och kossor där framme. Det är jävla trevligt va. Min är den åt högra. Ja. Alltså det går ju så dåligt så det finns inte. Så det här kommer aldrig gå. Loppe! Det var bra då. Ja, den är nöjd med. Jag kör putten alltså. Ja, det gör du fan rätt. Ja, bara sådär. Okej. Okej, men det kommer upp där i alla fall. Ja, bra alltså. Det är ändå något. Alltså, känner du hur dyr den här greenen är? Ja, den här går för det är som en heltäckningsmatta. Nu kommer mitt sjunde här då. Rulla. Ah! Vad fan? Ja, det är bra. Bra jobb. Okej, skriver ner det. Hål. Bra. Kul. Hål. 3. 9. Slag. All right. Är vi här? Här har vi alltså en par 4. Vi jobbar på 216 meter. Så att jag kommer banga driven för det går ändå på skit. Rakt alltså. Det är, vi ser ju flaggan där. Ja. För bunken. Jag tror den här är lättare än den förra. Ja, så här, sikta på bunken och så bara satsar vi på att komma över bunken bara. Mm, exakt. Då ligger vi nog jävligt fint på fairway där. Ja. Så där, ja. Annars då, hur företaget går bra? Ja, precis. Vi ska IPO'a nästa vecka. Ah, så kul. Det är mycket förberedelse inför det och så vidare. Vilken börs kör ni? Vi kör Nasdaq faktiskt. Just det, jag hade en ganska lyckad IPO på Shanghai-börsen förra veckan. Gick bra. Var S&P 500 va? Eller vad var det? Ja, no, Shanghai. Ja, jag innan. Ja, men exakt. Ja. Vad fan jävla quack quack. Hallå, iväg med er. Var det går ifrån? Jag har valt en järnsexa här som mitt vapen. Tänker att peggar upp den så att jag får upp den lite bättre. Och så att jag missar ankorna. Träffar de där, då kan det fan bli... Ja, så att... och så bara satsar vi på att... Alltså vi hoppas att den flyger rakt. Ja, den där. Alltså jag är så fruktansvärt dålig på golf alltså. Tycker du är jättebra jobb? Tycker du är jätteduktig? På spelet. Okej då, då kör vi här då. Ja, för fan. Pegga upp lite högre. Va? Hägg upp lite högre. Är det så? Ja. Fan, inget bra, men den är där i alla fall. Jag drar och letar efter min boll. Ja, men gör det. Ses. Som vanligt då. Kör vi nian här, va? Skulle väl jag påstå, va? Ändå bra. Kör vi direkt här, ingen jävla fuffat. Nej, men vad fan? Nu är han mina klubbor. Joppe! Du har mina klubbor! Jag kör ett andra hållet, va? Nej, jag kan inte köra det. Det går inte. Jag har inte ens försökt. Jag var bara lall. Jag bara tränade lite. Ja, han åker runt och tjuvar klubbor. Ja, sorry. Flytta över hela vägen. Jag har min första boll här. Det blir ett utmanande slag. Och dessutom så tror jag, jag vet inte, men den här känns lite strömförande. Tänker att om vi bara kan lyckas vi klonka ut den här då, på ett snyggt sätt. They call me the mastermind.
hör min bil. Vi kör en jäkla. Hoppas fan det är, alltså de har inte gått rakt över huvudtaget idag, så nu jag ber till golfgudarna att det här går hela vägen. Den är rak, men det kan bli bunker. Oj, den studsar jävligt konstigt. Jag tror att det är bunker tyvärr, men den var rak i alla fall och det är jag nöjd med. Över rätt pryl hörni. Nu kör vi. Kom igen nu Sampe! Fan gör jag där! Pappa? Ja. Nu är det alltså, nu måste du vara smart här. Jag vet. Du kan inte hamna i sand. Nej. Slå hellre hit eller dit. Nej. Om du okej, kör. Nej, jag man kör. Eller mus? Exakt. Bra. Förlåt, Visby GK. Det där ber jag om ursäkt för. Det var så nära! Ja, jag såg! Vad driver du? Joppe! Vad är det för jävla sport? My god! Jävlar, jag är förbannad alltså. Där ja! Alltså, så ja! Upp! God. Alltså det här, jag menar det går skit, vi suger, men det här är fan nu prima livet, alltså det är så jävla nice där. Bara snacka skit, behöver inte gå så jävla bra hela tiden. Nej för fan. Det är, och så kolla den här viewen, alltså allt. Kommer jag tänk nu nedförsbacke Sampe, inte för hårt. Sorry. Spökade mina ord lite eller? Ja, lite för mycket alltså. Jag sätter den. Ja. Bro! Vad kul! Det är 20 slag va? Eller vad är uppe? Bra! Hål 5, par 3. Vi har 97 meter att jobba på. Det är ju lätt som helst! Varför är den här så enkel för? Index 7, nej 11. Ser sjukt för. Vadå för? Index 11, det är svårighetsgraden liksom. Det är mellansvår. Men det är två jobbiga bunkrar där alltså. Bra, jag kör nog en 9 med lite så halv, inte full sving kanske. Jag kan inte sånt här egentligen. Nej men det är det, vilken ska man använda vart? Jag kör nog den stora jäveln alltså. Skämtar du? Vadå, är det för mycket? Du kan köra driver här. Varför då? Alltså driver står ju liksom 250 meter med. Jaha, okej. Här ska du ju köra en... Jag kan köra putten. Nian. Ja, nian. Min nia är helt battlescore nu. Först vill man köra driver, sen vill man köra putter. Jag är helt jordig. Vad fan?
Fan alltså, det är, du vet jag har slagit höger hela tiden, nu slår jag vänster. Kom nu Sampa, den här har du. Se på det. På green? Ja, ja. Alltså, my man. Alltså. Hittills då, så det går ju alltså betydligt sämre än vad det brukar för mig. Jag har slagit höger hela tiden, nu slår jag vänster. Har ingen aning om vad fan jag ska göra åt någonting. Men Sampa, alltså du vet, jag är... Alltså när jag såg han slå där på när vi fick en genomgång, jag trodde aldrig att det skulle gå så här bra. Alltså, över förväntan. Sjuka grejer hänt. Det här är jag. Ja, men det är bättre än där. Ja, exakt. Det är bättre det är än exakt. Där. Ja, ja. Den kommer rulla iväg, jag vet det. Du är två slag från par. Sätter du den här på två slag så får du par. Vilket är... Vad är birdie då? Det är om du sätter den här då. Jag sätter den här och får birdie på Visby GK som för din första golf du har någonsin. Det är en stock, det är en stock. Får... Ja, du får en stock. Och får du par så får du en dosa. Nej! Alltså vi snackar! Men den började curla in! Kunde nästan blåsa innan. Ja, det är... Finish the job. Inte illa pinkat. Ändå. Fint. Åh! Vilken putt! Där ja! Back in B. Du fick en buggy. Ja, är det okej eller? Alltså ett över par, det är liksom när proffsen spelar på tåren. Ja. Du vet, eliten. Ja. De får ju buggis typ såhär, var 50 år kanske. Ja, så här, ibland får de buggis sådär. Ja. Där är jag och nosar liksom. Där är du och nosar. Så det är liksom, det är du och McIlroy, Tiger Woods och... Ja men det är absolut. Okay. Och vi har bara börjat. Ja. Vad jobbar vi med här då? Jag vill också bara tillägga för alla som tittar så att alla hänger med. Vi kör ju från lättaste tid också. Ja, exakt. Så nu ser vi upp i förbi 4 tior. Ja, hål 6. Par 5. Mm. Vi jobbar med 334 meter. Så att här är det driver. Vi ska ju egentligen sikta, alltså kommer vi över träden där? Den här va? Mm. Vi står där. Och vi ska dit. Så att egentligen vill vi slicka den där kanten. Ja, just det. Alltså jag kommer köra driver bara för att man kan inte backa ur en driver. Men det kommer gå helt åt helvete. Alltså helst kommer vi komma över sandlådan, eller hur? Ja. Men det kommer jag aldrig göra. Sikta höger om den. Ja, exakt. Den var bra. Min pinne tog försvann va? Eller är jag som är... Vart är den? Ja, jag ser den. Alltså, ser ni den här viewen eller? Det är helt ser. Det är helt magiskt. Okej. Okay. Det blåser ju fan rakt mot oss. Det är bajs. Så det här... Den kan vi spela på. Uppe. Va? Vart är du inne? Den är bakom där. Alltså förbi kläden. Ja, jag ser den på. Här har vi då
Alltså så här, en 70 meters drive är bättre än en 150 meter liksom järnfemma på fairway, skulle jag säga. Alltså så att du inte backar i driven är jävligt viktigt. För du kan inte liksom hänga med kompisgänget och vara snubbe som backar i driven. Så att, ja. Nu siktar vi bara ut på fairway. Vi kör liksom lite safe här typ. Vi träffar trädet, men vad fan. Ja, vinkel här då. Jag kör igen. Pitchen. Det här är i alla fall bättre vinkel. ja, fin järnsjua. Sned dock. Så att vi ligger väl... Jag ser ju kanten här, det ser livsfarligt ut. Jag ligger från i vattnet. Men, men. Vad gör han nu då? Snackar face här. Vad gör du? Jag kör faktiskt en sjua. Det tycker jag är helt rätt ut. Ja. Kom ihåg nu, över bunken. Det var där jag var kvar nu. Kom ihåg, över bunken. Jag drar och letar efter min boll. Alltså, det är stackars pojkar som är bakom oss på banan. Det är därför vi är lite så här, semistressade. De vill inte gå förbi oss. De måste ju få... Joppe, skicka inte en boll. Jag vet inte det. De måste få huvudvärk så fort. Ja. Men jag tror du kan få slå om den här. Bra! Ja, där är vi. Rak också! Där är vi, nu skyller vi oss. Jaha, du letar efter min boll då. Den drog ju ganska mycket höger. Så att... det fan vart med. Kan den ha gått så här lång tid? Vad fan är det nu? Ja, okej, det här är alltså vad vi har att jobba med. Det är en jävligt fin utslagsplats här. Smaka bara som väntar. Ja, jag kör ut på fairway här. Ja, det här är ett livsfarligt slag då, eftersom att vi har bunken precis framför. Alltså om jag lyckas med det här, så vet jag fan. Ja, det lyckades jag inte alls med. Jag kör putten! Skämtar du? Han puttar alltså den här. Helt otroligt. Sådär. Kom igen Joppe! Skicka sand på banan! Varför ska jag alltid missa de här som är så jävla nära? Det är jag! Kom igen Joppe! Där ja! Woo! Men bro, alltså! Va? Oh. Den är så dålig. Van med att spela på så dåliga greener. Så att jag blir dålig på den här bra greenen. För att jag aldrig spelar på en bra green. Så att jag vet liksom inte hur bollen ska rulla. Gå vänster då! Bra, Jobson! Det räcker. Kul. 8 eller 9 tog jag på. Vet inte riktigt exakt. Ja, jag ligger väl. Alltså jag tänker att ja, det är lite bättre puttar än dig. Men jag låg ju vid vattnet där och slog ganska mycket. Så att jag ligger väl också på 11-12. Nu känner jag att vid den här nivån så är det liksom... Alla som bryr sig om golf har dragit. För att de får ont i huvudet.
Och de som är kvar är här för liksom fint väder, gott häng. Och jag bryr sig inte om hur många slag vi har. Wow, brorsan, vad händer? Jag kan vara helt värdelös på... Jag kan vara helt värdelös på golf, jag skiter i. Bara så här, gå runt här, snacka skit med dig. Det är helt otroligt. Helt otroligt alltså. Ja, Sampe sa precis att den här är hur lätt som helst. Jag vet inte om jag håller med. Vi är på hål 7 och det är 112 meter med bunker till höger, vänster och bakom. Så vi får se hur lätt Sampe tycker att den här är när han hamnar i bunkern. Jag kommer i alla fall göra det. Jag kör en 9. Det var ganska bra längd sist trots att det varit snett. Så vi hoppas på ett rakare slag nu. Åh, det där är min gubbe det! Nej, jag tappar den. Den är för lång. Nej, Joppe. Okej, den är bra. Dåligt slag, toppar den. Det var väl tur. Du hade, kanske skulle kört en pitch istället, men... Ja, vem fan vet nu för tiden. Det är pitchar och wedgar och järnklubbor och träklubbor och... allt möjligt. Alltså, helt ärligt, det är så här golf ska vara. Det ska vara lalligt. Bra, vi har två. Så kungen. Den rullar upp. Alltså, my fucking G. Fuck vad bra du är. Wow, hey, wow jag är på den här skiten. Alltså det här är riktigt bra. Ja men det är det. Birdieputten, stocken, ja, den är på igen. Ja. Jag har birdieputt också. Ja. Kan du matcha det? Ja, vi lägger det. Det är match. Köper en varsin stock liksom. Ja, okej. Okay. Nej men vad fan! Man blir glad! Man blir jävligt glad! När det går bra! Men det är det som är roligt förut. I den här sporten, när det går dåligt, då är man typ glad också. Men man blir extra glad när det går bra. Du har mig. Så Sampe ligger ju lite bättre än mig. Vi ligger ungefär dubbelt så långt bort. Vi har varsin birdieputt här. Tror jag att vi kommer sätta dem? Nej. Kommer vi försöka? Ja. Ja du börjar. Du börjar. Du längst ifrån. Kom igen nu för fan. Vi löser det här. Ja det är lite kanske lite höger om hålet, vad säger du? Ja. Nej. Alltså mitt liv står på spel nu. Ja det är en stock som är on the line. Det är det min golfare har gjort det där på tåren. Ja det är bra. Kom igen nu Sampe, fokus, allt du har. Alltså det här är varför du var född. Det är bra alltså. Nej det är inte bra Joppe. Men du tog kurvan rätt, du la lite höger, det var bara lite fel. Men nu har vi ett par putt båda två. Ja, kör du först. Vi skulle tagit ut fucking flaggan. Det är det man ska göra, men vi har inte gjort det. För att vi är lallare, men man ska ju inte ta bort flaggan här. Ja, det är buggen för oss båda två. Vi jobbar på hål 8, par 4, 242 meter. Det är driver. Stanna. Hur mår vi?
Det är bra. Tjena boys, tjena boys. Får vi se utslagen? Ja, ja, absolut, ja, absolut. Det är Joppen, började du då? Det förra var sjuan va? Där är åttan. Ja, exakt. Där är åttan. Började vi förra på Joppen? Fyra va? Ja. Kom igen, för fan. Det är så fint. Det är fan på grill. Tror du, nu behöver jag en boll då, Joppe? Ja, du är vänster alltså. Ja. Alltså, ser jag ut att vara bättre än vad jag är kanske? Oss. Eller hur? Det ser ut att du ska kunna slå långt i alla fall. Ja, men det är så. Jag ser duktig ut. Ja, vänta tills ni ser svingen. Jag vill också ha applåder. Typ inte dåligt. Ner i sandlåden! Han är uppe! Han är uppe! Är det asfalten eller? Alltså, det ligger ganska bra, Rickard, vad tror ni? Den där kan du nog slå, du är vänster så det är rätt. Oj, oj, oj. Är det viktigt? Den här kommer inte komma långt alltså, men det får vara så. Det är bara grippet den rätta vägen. Det är längden som räknar. Vi är på fairway! Vackert. Någonstans, rullar vi vidare då. Se här då. Kör vi en. Ja, vad tar du för klubba då? Han blir nian här också. Det blir nian. Ja. Det är favoriten. Nej, det är det verkligen inte, men det får vara så nu. Det är ändå okej, okay, boys, eller hur? Det är det. Otroligt bra på vattnet. Vi måste hjälpa. Ja då. Vi måste hjälpa. Ja, det passar killar. Kuk, penis. Hallå, vi tar det. Woo! Det fan bra alltså. Är det på green? Ta bilen lite. Kuk, penis. Nej, vad för garvar. Ja, ser du. Boysen garvar åt mig. Det är så pass illa. Ja då, jobba. Jag det där är bra. Rulla. Men det känns ju lite som att man är på tåren med publik här. Kom igen då. Ja, det är bra. Oj! Oj. Bra. Tack, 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 tack. Bra, vi är två. Bra, bra. Satt den ändå på en sexa. Snyggt, som fan. Ja, faktiskt. Ja. Tack, boys. Tack så fan, tack så fan. Nej men alltså, jag gillar den här sporten mer och mer bara för varje hål vi liksom kör. Det är skitkul alltså. Det är det verkligen. Så vi hoppar in nu och rör oss mot sista hålet. Då har vi hål 9, par 4. Vi jobbar 201 meter. Så att jag kör driven du. Alltså, jag kommer nog gå på en järnklubba även om jag har sagt att man ska inte backa driver med 201 meter. Alltså, det är, jag kan inte slå en driver på 201 meter. Det är... Men jag är ändå inte så bra. Nej, du kommer inte så långt, men jag kan komma så långt. Även om jag förmodligen kommer landa i vattnet. Bra. I start. Fuck! Typ inte så långt från bilarna. Ja, det är bra. Jag kör om min. Hamnar på samma jävla ställe, typ. Ja. Ja, sen är ni rak, men det var ju dålig träff, men det är vi nöjda med. Ja. When I was a little kid, I couldn't afford a golf mobile. Look at me now. I'm here in Visby, Gotland, driving a golf car, living my best life with Joppe. Hello, Joppe. Hello sir! Hello, welcome!
Hallå, Håkan. Ja, jag ska härja här. Okej då. Vi kör pitchen. Den är väldigt bra. Den är väldigt bra. Det är den. Bättre än här, eller vadå? Bra sagt, där sa du något. Jeppe Green, jag la en fan riktigt fin chip alltså. Vad jävlar. Så länge inte har rullit ner i någon bunker. Stanna. Ja, det där är för hård va. Stopp, åker dit. Vi måste efter, kom nu! Det är helt sjukt. Det är vinden, det är vinden. Känner du inte det? Ja, det är vinden. Då är det här en birdie-putt för mig. För det här var en par fyra och jag är här på två slag. Är det fortfarande en stock om jag sätter den här, eller? Birdie-putten. Fast det var väl på två? Där är det tredje. Ja, men det är par fyra. Så att här räknar de med att man kör fyra slag. Ah. På förra året så räknade jag med att man 23 slag. Ja, ah, okej. Okay. Så att det är fortfarande liksom lika bra. Ja, men du får en stocka med. Ja, okej. Ja. Bra, det var allt jag ville höra. Kom igen, Joppe, det är sista nu. Det var en stock. Det var en stock. Det är birdie på Visby GK. Ja. På Gotland. Gotland. Sista hålet. Sista hålet! Det är så jävla bra! Jobson? Samson, hur känner vi? Det gick sämre än förväntat, men jag hade roligare än förväntat. Okej. Okay. Alltså fruktansvärt roligt. Hur var jag då? Mycket bättre än förväntat. Alltså så här, helt ärligt så hade det liksom varit, du är så pass tillräckligt bra att man kan gå och runda med dig. Okej. Okay. Så, det funkar. Jag vill ju veta, ni som kan golf och sådär, ni som spelar, ni får jättegärna kommentera. Tänk på att det här är liksom min allra första gång någonsin att spela golf. Skriv jättegärna en kommentar om du tyckte jag skötte mig någorlunda i alla fall. Det vore kul att läsa. Och sen får ni jättegärna skriva en kommentar om jag kan förbättra mig. Alltså vad, och så vidare. Vad jag borde göra och inte göra. Jag kommer läsa. Jag vill ju lära mig. Så där är vi. Men återigen som Joppe säger, vi har haft hur kul som helst. Alltså mycket roligare än vad jag förväntade mig faktiskt. Ja men skit. Mycket garv, mycket handslag. Ja. Mycket business. Mm. Otroliga miljöer. Alltså det är ögongodis den här banan. Så det är shoutout till Visby GK. Ja. Shoutout till killarna bakom oss som har väntat på oss hela tiden. Ja, det är inte varit snabba. Ja men det är med. Nej men alltså för all hjälp och service vi har fått här också. Helt otroligt. Så ska ni till Gotland i sommar och ni är sugna på golf eller ni är inte sugna på golf. Fast sväng förbi här och kör en runda. Alltså det är, jag kommer köra varje gång jag kommer hit. 100%. Och jag tänker nästan att såhär, vet, på lite resor vi gör, kanske åtminstone i Europa, om man tar med sig golfbägen eller hyr lite golfklubbor, så kör man utomlands lite. Det kanske blir en grej här nu framöver. Ja, exakt. Jag har ingen aning. Ja. Men, tack så mycket för att du kollade på videon. Glöm inte att likea, prenumerera på kanalen nu, så hörs vi och ses. Peace, motherfucking out.